Hej och välkomna till nyheter på Mojoboats. Idag ska vi prata om båtmässor. Och det kommer ju ett gäng båtmässor nu. Men jag skojar bara lite. Det här är vår fina monter här som jag har byggt upp i vårt showroom i Pålsboda. Vi har vårt fina nya bord och fina vägg. Sen så ska vi även då ta med oss ett gäng båtar och visa för er på de här mässorna. Vi börjar då med båtmässan i Göteborg 4-12 februari där vi kommer att stå med våra återförsäljare Skenejärn i monter E0411 och visar trackerbåtar. Och vi har även med oss en Meiko 19 CPX och en Nitro Z19 Sport. Sedan i mars, närmare bestämt 4-12 mars, så står vi på båtmässan Allt för sjön på Stockholmsmässan. Där kommer vi vara i en ny fiskeavdelning som de har börjat med i år. Montern heter C0934 och där kommer ni kunna se Europas första, tror jag, Z19, Nitro Z19 i entrén. Sedan har vi då min egen Meiko 18 LTS som kommer att vara fullsmockad med nyheter från Lowrance. Det kommer att vara litiumbatterier från Mastervolt, Cisco-fästen, Mercury-motorer och powerpoles och allt möjligt på den. Så välkomna dit och kolla. Sen har vi även en Meiko 19 CPX som är fullt rustad med simrad. Vi har en Ranger VS 1680 VT, Rangers schyssta aluminiumbåt som ni kanske har sett i Pike Fight till exempel, där Söder Sportfiske kör en 1780-modellen lite längre. Men nu har vi fått in 1680 här som våran teamåkare Viktor kommer att köra. Sen har vi även Z19 Sport, den här grymma fritids-wakeboard-fiskebåten. Sen kommer våra Stockholms återförsäljare Marindipån, Skamstull Marin. De har en egen monter, men i våra monter så ställer de en Tracker ProGuide 175 VT också som ni kan kolla på. Direkt därifrån så drar vi söderut mot Jönköping och Sportfiskemässan. 17-19 mars ser ni oss i monter D114 där vi ställer ut Z19 fullsmockad med Hummingbird och saker från Komstedt i entrén. Får ni inte missa, ni kommer inte missa den för den kommer att glänsa där i entrén. Sen så har vi vår Nitro Z17 på display. Vi har en Ranger Z175. Vi har en Stratos 176 VLO. Så det är mycket grymma bassbåtar ni kan kolla in där. Och sen tar jag även med min Meiko 18 LTS. Och inte nog med det, i grannmontern nedanför oss, D112, står återigen våra återförsäljare Skenejärn och visar trackerbåtar. Så välkomna att kolla in oss på de här kommande mässorna, och när det inte är mässa, då är ni alltid välkomna hit till vårt showroom i Pålsboda. Så vi ses!